Hej, Patrik här på Rulf Center. Nu ska jag visa min Vasastrik som jag ska göra 66 dagar för att bli mycket bättre till min jubileumsvasa. Jag ska skida från Sälen till Mora på träskidor som är kärrade. För din del kan det innebära att du tar trapporna till Hissen eller att du hoppar av på en busshållplats tidigare än vad du brukar. Med de här två övningarna kommer jag köra nu 66 dagar. Lite upphopp. Det ser enkelt ut, men det blir varmt och det suger mycket lår.